Välkommen ombord. Tack snälla. Lunchen håller just nu på att förberedas i köket och den serveras alldeles strax. Jättebra. Tusen tack. Varsågod. Tack. Ja, tack. Varsågod. Ja! Då har vi vår första rätt. Småländsk knödel. Tack så mycket. Prinsessan på ärten. Och då har vi också en liten... Dorot! Tusen tack. Varsågod. Kuk i sås! Wow! Nu vek den sig lite. Kantonspaprika med en liten hatt. Tack snälla. Jättebra. Det är så gott. Ja. Tack snälla. Varsågod. Kräftkorv. Ja. I bröd. Wow. Tack snälla. Ja, ja. Varsågod. Det är jättegott. Då har jag en sista rätt att erbjuda. Och det är melanesisk jätteräka på en bädd av små, små öpphänder. Mm. Jag är jättenöjd med det här. Men vi vill ju inte ha melanesisk jätteräka på en bädd av små, små öpphänder. Nej, precis. Jag vill inte ha den räkan. Liksom, men nu, jag är jättenöjd som det är. Ja? Emma till Johanna, kom. Johanna till Emma, kom. Han vill inte ha melanesisk jätteräka på en bädd av små, små apänder. Min chef kommer. Okej. Hej. Det gamla vanliga. Alltså jag är jättenöjd med... Det vanliga. Det vanliga. Det vanliga. Ja! Ja! Klassisk massage. Ja. Det är jättebra. Maria Montazami kan komma hit och göra en tassel och ett könshår. Jag är supernöjd, jag vill inte. Sand? Sand? Nej, ingen sand. Vi har också änder som vi har stoppat upp som vi också kan stoppa ur. Nej, låt den vara. Vi skulle kunna bjuda in en liten grupp människor som firar jul med dig. Nej, alltså jag vill bara... Jag skulle på taket så har vi sköldpaddor. Då kan man gröpa ur, ska man använda skalet som skål. Så här, ni verkar skitgulliga, verkligen. Jag är jätteglad, men jag vill bara... Och jag vill sitta här så vill jag äta. Titanic, vi har ju Titanic upplevelse här på båten. Den är fantastisk. Den går till som följande. Vi ställer dig vid relingen. Du håller ut armarna. Ställer mig bakom, håller dig och midjan. Och så sjunger vi. Ni får... Stella, jag vill alltså bara vara själv. Jag vill inte vara otrevlig. Jag vill bara vara i fred. Jag lämnar mig lite i fred. Så blir det här bra. Håkan. Nej, men han är aggressiv och han har även vapen med sig. Kom. Jag har inga vapen. Nej, du jävla tysk kan jag säga. För du kommer hit och studdar upp dig mot våra alternativ som vi bara vill ge dig. Men det vi har gjort för fan hatt på paprikan. Vet ni vad? Jag tar jättegärna den milanesiska jätteräkan med, på aphänderna. Åh, den är ju värst.